God morgon från Paretodesken fredagen den 1 oktober. Ny månad innebär ny månadsportfölj, vilket vi alldeles strax ska gå igenom. Men först marknad, och det blev en riktigt tuff månad för aktiemarknaden. September månad brukar ju historiskt vara en dålig marknad för aktier, och i år blev inget undantag. Tvärtom, det blev riktigt tufft för börsen. S&P 500 stängde ner minus 4,7% för september månad, vilket är den värsta månaden sedan mars 2020 då pandemin utbröt. Vi har ju sett högre räntor, oro för tapering, oro för vad Fed ska göra, och sen så nu allra senast den kinesiska fastighetsmarknaden har oroat börsen. Även i Sverige så var det tufft för aktiemarknaden. OMX SGI sjönk 6,2% och vår modellportfölj sjönk 5,2%. Så vi slog ändå vårt jämförelseindex, men inga roliga siffror direkt. Det som gick bra i vår portfölj var Sedana Medical som steg 7%, Jetpack och Volvo. Dåligt gick det för Vicore, Embracer och Green Landscaping. Vår modellportfölj är ju vår portfölj där vi har samlat våra 10 bästa case, där vi förändrar portföljen något varje månad, och de bolag som just nu ingår i portföljen är Jetpack, Renewcell, Bioinvent, Storytel, ABB, Volvo, Green Landscaping, Sedana Medical, Embracer och Lundin Mining. Och som ni hörde där så är Vicore inte längre kvar i portföljen, och vi har istället tagit in Bioinvent. Vicore gick ju svagt för att det kommer inga direkta nyheter just nu. Det har varit en allmänt svag sektor. Det har inte hänt något specifikt i bolaget, utan det kan snarare ta lite längre tid innan vi får några triggers för den aktien. Så vi väljer att plocka ut den, och vi väljer istället att plocka in Bioinvent där vi ser en kortlivad rabatt i aktien. Aktien har sjunkit ungefär 20% i år och 30% de senaste 3 månaderna. Och vi har en riktkurs på 115 kronor aktien och stängde igår på 36. Så vi ser en betydligt uppsida i den aktien. Och andra, vad kan man säga allmänt om den här månaden för vår portfölj? Jo, men det är ju den här flykten från growth till value som fortsätter. Vi såg ju Embracer gå väldigt svagt på grund av allmän oro i sektorn. Kina har limiterat speltiden för barn under 18 år, och Embracer har väl ingen jättestor exponering mot Kina, men man är rädd där att det ska komma liknande länder som inför liknande begränsningar, vilket har tyngt aktien. Och sen så har vi ju Apple som har infört den här att man måste godkänna om man vill bli spårad av appen, vilket påverkar mobilspelssidan. Och sen har vi också sett kvantfonder som varit ute brett och blankat den här sektorn. Men vi tror fortfarande på Embracer, och vi väljer då att ha kvar den i vår portfölj. Vi tror även fortsatt på Green, som trots har gått dåligt tror vi på en ljusare framtid där. Aktien har handlats ner på att growth och compounders har gått svagt. Det har varit risk ofta, men vi väljer att ha kvar Green Landscaping. Av våra 10 aktier så steg, eller så slog 5 av 10 aktier vårt jämförelseindex. Ja, som sagt, den här månaden så plockar vi ut Vicore och tar in Bioinvent. Det var det jag hade att bjuda på idag. Vi får hoppas att oktober blir en gladare börsmånad, och ni får nu ha en riktigt trevlig helg när det blir dags. Vi ses igen på måndag.